Hej, Niklas här på Rackspecialisten. Befinner mig i paddelhallen där vi idag har provspelat Babolats nya Viper-serie. Viper-serien är ju deras top-range av racketar och några som har varit väldigt populära bland er kunder här senaste året. Nu kommer alltså med en ny range där det egentligen är samma specifikationer på dem. Man har gjort en liten facelift med själva designen på racketarna. Om vi börjar med att kika lite på Viper Technical så är det då som du ser med ny färgsättning på, som vi tycker i alla fall är väldigt ny och fräsch. Jag tycker man lyckas väldigt bra med det. Kikar man lite på sidorna här utav ramen så har man liksom bränt in designen. Det här är någonting som från exemplar till exemplar ska vara olika. Så att även om du köper en Viper Technical och din kompis köper ett så kommer alla exemplar att se olika ut och vara unika. Så lite kul extra features som man lagt till på designen på de här nya Viper-racketerna. Lite mer om modellerna då. Viper Technical då, ett racket som är diamantformat. Den kommer med en topptung balans och vi jobbar med en vikt på 365 gram. Kikar vi lite på hur det är uppbyggt så jobbar man här med ett ganska tätt kolfibermaterial i slagytan. 12 000 kolfibertrådar per kvadratcentimeter som brukar då kallas 12K. Själva ramen är den uppbyggd av kolfiber. Kikar vi inuti racket så har vi någonting som heter X-EVA. Vad X-EVA betyder är att man jobbar med 3 olika densiteter av nivåer på själva kärnan inuti racket. Längst ytterst, de 2 yttersta skikten, så jobbar man med lite styvare, lite hårdare och lite hög densitet då på själva evan. Och det innersta skiktet, det tredje och sista, så har man lite mjukare. Vad det här ska göra gör ju då att beroende på vart det är på banan och vilket slag du slår så ska det aktiveras olika beroende på vad du är ute efter. Så trycker du på väldigt hårt i det offensiva spelet till exempel så kommer de 2 yttre lite styvare skikten att aktiveras och du får väldigt mycket kraft och fart. Är du däremot i defensiven, slår lite lugnare eller också då du kommer lite fel till bollen så aktiveras det lite mjukare vilket gör det lite mer skonsamt helt enkelt. Kollar vi lite vidare på de andra teknologierna på racket så har vi då Holes Pattern System som de kallar det för. Det är alltså att man borrar hålen lite olika stora beroende på då, om man tänker till exempel Viper Technical som är diamantformad, optimala stället att träffa är lite högre upp på racket. Så har man då ett lite mindre hål precis här där det ska träffa bollen. Och det gör att racket blir lite styvare och hårdare precis där. Du känner inte av vibrationer lika mycket och du får lite mer kraft och fart. Sen så jobbar man lite med större hål runt omkring då för att behålla en hyfsat rimlig vikt på racket och att den ska gå fint genom luften. Kollar vi vidare så har vi då 3D Spin Plus som de kallar det för. Där de själva menar på att det ska vara då både lite struktur på den och även lite sandpapper-feeling. Jag ska vara helt ärlig och säga att jag känner inte av jättemycket sandpapperkänsla på den. Men däremot så är det som sagt lite mönstring på den. Som ska ge dig lite extra grepp i kickade smashar eller slag där du slår med lite underskruv på så ger det lite extra effekt helt enkelt. Kollar vi vidare så har de också Vibrasorb System som är uppbyggt i rackethalsen på racket. Det ska då göra att då du smäller till bollen och träffar i slagytan så då vibrationerna går ner mot själva handtaget så reduceras de på vägen och det gör det lite skonsammare och lite snällare mot armen. Hur känns då Viper Technical på banan? Det är en väldigt fokuserad på fart och kraft i ditt spel. Det här är också signaturracket för Juan Lebron där ute på World Padel Touren. Och vi alla vet ju hur han spelar med väldigt hårda och bestämda smashar och är väldigt duktig i sin offensiv. Det här är ett racket som jag tycker är event för dig som kanske spelar på backhandsidan, som gillar att försöka vinna bollen med att avgöra med hårda slag eller med ganska bestämda och tydliga volleys. I det defensiva spelet lite längre bak i banan så blir det lite tuffare. Jag tycker att man får ta det lite lugnare i lobbarna för racket i sig ger ju ganska mycket fart redan i grunden. Så det är lite svårare att hitta kontrollen och precisionen. Även då du snabbt måste hitta rätt till en boll och ta ett snabbt beslut med kanske någon liten konstig glasträff så gör den här topptunga balansen och den lite mindre sweet spoten i diamantformen att den blir lite tuff att manövrera runt med. Så att ett val för dig som är lite mer avancerad spelare som trivs i det offensiva och gärna gillar att avgöra bollen. Den upplevs också ganska styv jämfört med många andra diamantformade rack där ute på marknaden. Så en av de styvare, vilket även det då talar för att du som är lite mer rutinerad paddelspelare och har en hyfsad nivå, jätteklockrent val, du får väldigt mycket utvinning av det, men är du lite nyare kanske man ska kika på ett lite mjukare alternativ. Och då har jag babblat deras andra serie som de jobbar med helt enkelt. Kikar vi på nästa racket så har vi då Viper Air som faktiskt blivit väldigt populärt hos oss på Racketspecialisten. Det som är lite speciellt med det här racket är då att man går ner till en droppform istället för diamant. Så sweetspoten flyttar lite mer ner i racket, vilket vi även ser på
hålen då, som då blir lite mindre där du träffar bollen. Där gör jag sweetspoten då, blir lite större, den blir lite mer förlåtande. Vi har också en medelbalans på den, så balanspunkten går då med det och går lite längre ner i racket. Vi har också en vikt på den här som ändå är på 355 gram, så det är lite lättare racketval också. Utöver det så är det egentligen samma specifikationer på den. Vi har också 16K kolfiber i racket, 6000 kolfibertrådar per kvadratcentimeter, så lite tätare kolfibermaterial i den. Lite hur den här känns på banan, men jag tycker verkligen man känner att det är en lättare racket man svingar runt med där ute. Både med gällande vikten och man blir också lite lurad med svingvikten då balansen ligger lite lägre ner i den. Det gör att i det defensiva spelet där du snabbt måste hitta rätt så blir det mycket lättare och kvickare och du kommer lättare kunna rädda upp bollarna i pressade situationer. Jag tycker också att i till exempel lobben så kan du slå igenom slaget lite mer ordentligt jämfört med Viper Technical, men fortfarande känna att du hittar precisionen relativt bra. Kollar man i det offensiva spelet du ska trycka på bollen så är det klart att du tappar lite av den tyngd som du har i Viper Technical, just för att det är inte riktigt samma massa bakom. Du har ju också den här balanspunkten då som går ner lite, vilket även det gör att du får inte riktigt samma tyngd helt enkelt i ditt spel. Man kan väl säga kort och gott lite mer allround-racket. Som jag tycker att trots den här 16K känns den inte styvare än Viper Technical gör, men det är fortfarande styvt racket. Så för dig som är lite mer avancerad motionärspelare eller en duktig spelare som vill ha ett lite mer allround-racket och gärna då jobba med en lite lättare vikt för att få lite mer lättsvingat och lite mer skuldsammat mot armen då. Men jättetrevligt racket som jag absolut kan rekommendera. Kikar vi på nästa modell så har vi Viper Counter. Där är då ett racket där man går ner lite i K, man har 3K kolfibertrådar i det här racket. Och här tycker jag också att man märker att den känns lite mjukare jämfört med de andra två syskonen. Det är också ett racket som istället blir då rund i utformningen, vilket gör att optimala stället att träffa är mitt i racket. Det är där vi har det lilla hålet helt enkelt. Det gör ju också att du har lite större felmarginal, så även om det kommer lite fel kommer du känna att racket är mer förlåtande och hjälper dig lite mer. Balanspunkten på den här är dock väldigt speciell. Här jobbar man faktiskt med en topptung balans, vilket då är väldigt olikt många andra runda racktar på marknaden idag. De absolut flesta tenderar ju att ligga som topplätta då de är runda, och det finns också en hel del medelbalanserade racketar. Men topptungt är väldigt, väldigt ovanligt och jag tycker det är en väldigt spännande kombination som Babolat har tagit fram. Lite om hur den här känns på banan då. Men det är ett racket som absolut är det mest kontrollgivande av de här tre modellerna. Just med tanke på att den är rund så gör det att du inte riktigt får lika mycket tryck och fart i ditt spel. Den blir mer förlåtande, vilket gör att jag tycker egentligen att den, lite lik Viper Air som då med sin lätta och kvickhet gör att det lätt kan komma rätt, tycker jag här med den runda utformningen att i det defensiva spelet så blir den väldigt förlåtande och snäll mot dig. Om du är ute efter kontrollracket som verkligen ger maximalt med kontroll och precision så kanske jag inte skulle rekommendera Viper Counter just med den här lite högre balansen. För det gör att i lobbar eller i chiquitan eller du ska toucha över bollen på någon lite fin stoppboll eller liknande så kommer du känna av att den här topptunga balansen gör att den blir lite svår att manövrera och inte riktigt samma fina kontroll. Däremot har ju fördelen att du har en stor sweet spot runt racket och i det offensiva spelet, ja, där ger den ju mer fart än många runda racktar där ute på marknaden. Just med tanke på högre balanspunkt får du mer tryck och mer power bakom i offensiven. Så att också ett lite mer allround-racket, men som går mer åt kontrollhållet och en stor sweet spot och erbjuder mer fart än många andra runda racketar på marknaden. Det här kan jag rekommendera till en absolut bredare målgrupp där du som är nybörjare men som vill testa på lite mer kolfiber och inte vill ha de här allra mjukaste glasfiberracktarna kan hitta ett jättebra val i det här. Och även duktiga tävlingsspelare som kanske trivs med ett runt racket just för att man vill ha mycket kontroll men saknar lite extra powern i det offensiva spelet. Tycker jag Viper Counter kan vara en väldigt fin mix där man då bollar lite med de här olika specifikationerna då. Summa summarum jättetrevliga racketar att spela med. Min personliga favorit var Viper Counter. Jag tycker det är skönt att ha lite mer större sweet spot då det kommer fel, inte bli lika hårt straffad, och jag gillar också just det här med den topptunga balansen som gör att det är lite lättare att dra ut bollen utanför buren då du väl går på den. Jag har inte varit ensam och provspelat de här racktarna idag. Vi har även haft med oss Erik här från Racketspecialisten som jag vet med mig senaste året har spelat väldigt mycket med Viper Technical-varianten. Jag tänkte lämna över ordet till honom och höra lite mer om varför han gillar just det racket bäst. Tack så mycket för mig. Tack Niklas för genomgången av de nya Viper-modellerna.
Precis som han nämnde har jag spelat med det här racketet i över ett års tid. Jag har testat många fartracketar och känner verkligen att den här är ett klockrent alternativ om man vill utveckla sin offensiv i paddeln. Det jag tycker den svarar mest på är i overhead-spelet, men även i den sliceade volleyn eller om man vill pressa ner motståndaren djupt. Det enda negativa skulle jag säga är att om du hamnar lite bak i hörnerna eller om du behöver få till en lobb kan du bli lite straffad med tanke på att det är ganska styvt det här racketet. Men jag tycker ändå att offensiven väger upp det. Den nya designen på racketet tycker jag även är betydligt finare och snyggare än förra årets modell. Så att, det känns som ett klockrent val för den offensiva spelaren helt enkelt. Alla de här modellerna finns att köpa på Racketspecialisten, så det är bara att höra av er om ni behöver guidning i vilket racket som passar just dig bäst.